och välkomna till det här speciella avsnittet av Spelsnack. Idag ska vi prata om ett speciellt spel som ni säkert har hört talas om vid det här laget, som heter The Last of Us. Och jag heter Oliver Thulin och idag har vi med oss bara Jimmy Seppele, för att vi är de enda två i gruppen som har spelat detta spel. Hej. Hej Jimmy. Hej San Oliver. Allt bra? Ja, bra själv. Ja. Ja. Bra, bra, bra. Så, The Last of Us. Det släpptes den 14 juni, om jag inte minns helt fel. Du minns rätt. Ja. Och både du och jag har tagit oss igenom spelet, som sagt. Och det är väldigt, väldigt snackis det här spelet. Väldigt snackis. Det har blivit en enorm grej på internet. Mitt Twitterflöde består av The Last of Us och allt annat. Det är de två kategorierna som finns just nu liksom. Ja, nej, men det har blivit väldigt säkert väldigt har fått väldigt bra betyg och sådana grejer också. Ja, väldigt högt rated spel. Ja, oavsett vad man tycker om det, så har det ju inte gått någon förbi, om man säger så. Nej, det här är nog, jag måste nog säga att det här är nog årets största spelsläpp hittills. Det har ju sålt väldigt bra också, har jag hört. Ja, jag har ingen koll på siffror, men det ska ha sålt jättebra. Jo, men det är bra. Så vi tänkte bara snabbt snabbt. Vi kommer gå igenom. Vi kommer spoila skiten ur det här spelet, som inte spelar det, så hej då. Det skulle vi ha börjat med, givetvis. Hej då. Ja, precis. Precis. Du där ute som inte har spelat Last of Us, stick. Vad gör du med ditt liv? Ja, precis. Vad fan håller du på med? Om du inte har något intresse att spela spelet och bara vill höra vad vi tycker, så visst, go ahead. Men vi kommer spoila skiten i spelet. Där är den enda varningen vi ger. Alltså, ifall inte vi vet hur spelet slutar eller börjar eller någonting, så gå härifrån. Ja, stäng av. Härifrån fram till slutet av den här podcasten, så kommer ni ha fått höra allting. Till the end of time. Precis, så kommer du att gnälla i kommentarerna sen. Men! Ni kan gå och spela Last of Us och sen komma tillbaka hit och lyssna. Ja, jättegärna. Precis. Jättegärna. Så kan man göra. Precis. Mm. Vi finns kvar. Ja. Början, Jimmy. Ja. Det som slog mig först. Vi har ju hört... Eller jag försökte hålla det här spelet ganska under min radar under hela tiden. Jag har väl sett två trailers, tror jag. Totalt. Jag tror den reveal-trailen på VGA för över ett år sedan och VGA-trailen i fjol. Och då har man liksom en bild, liksom, vi vet ju vart spelet är satt. Liksom. Det är 20 år i framtiden, där hemska liksom, epidemin har hänt. Liksom, och, ja. Så jag har inte tänkt så mycket på hur spelet egentligen ska börja. Alltså, jag tänkte bara att men man kommer få starta som Joel. Ja. Liksom, vi börjar någonstans, liksom. Precis. Men vi började faktiskt samtidigt som det här i princip hände. Och vi spelade inte som Joel, vi fick spela som hans dotter. Lilla Sarah. Ja, och det... Historien. Ja, det var ju liksom, bara när jag började, jag var liksom bara, wow, liksom, det här hade jag inte alls räknat med, liksom. Men har sett tonen väldigt bra redan i första scenen, alltså. Verkligen, liksom bara liksom, ja men, ja, och vi får veta väldigt mycket liksom också. Vi kan förstå liksom, men Joel är förmodligen ensamstående, liksom hans dotter, Sarah förklarar sig ganska mycket själv. Liksom. Det är någonting jag tycker är väldigt genomgående i förberättelsen i hela spelet, att man får reda på väldigt mycket genom väldigt få medel. De går aldrig liksom, de går aldrig in och säger att här har vi Joel, och just det, mamman är död, eller hon är inte med, utan man bara vet det, att för den första cutscenen så sätter han så här bredvid Sarah, det är sent, och hon säger att jag har din present här till dig, en klocka, och det är liksom inte den här perfekta idyllen. Man märker att han är trött och stressad, och det är problem på jobbet, för han pratar med någon från jobbet, och bara med en gång så känner man för de här karaktärerna. Och de går aldrig in exakt på detalj vad det är som händer runt omkring karaktärerna, eller vad som händer i världen exakt, utan de ger dig precis vad du behöver för att lista ut dig själv. Men vi hamnar liksom där. Det finns liksom inget, vi får liksom bara hintar om vad som kan ha hänt liksom. Vi behöver inte veta mer heller. Nej.
Och det uppskattar jag väldigt mycket. Ja, de kör inte den här Resident Evil 5-grejen. Som när... alltså himla dumt när man kommer, man spelar där som Chris och Sheva. Och så kommer man in och så ser man så stora jävla missiler. Och så bara... Oh, what could they be planning? Uh-huh. Och så svarar Chris... Maybe a war. Nej, det hade jag inte tänkt ut alls. Liksom. Tack för att du skrev det. Liksom, det fanns liksom ingen som helst liksom, att det kunde ha varit något annat. Liksom. Du blir liksom inte skriven på näsan här. Liksom. De antar inte att du är helt dum i huvudet. Nej, du... Ja, men precis. De antar att man har förmågan att liksom ta slut... Eller göra slutgiltiga... Vad fan säger jag? Att göra... slutsatser. Ja, man kan tänka själv helt enkelt. Ja, precis. Men att vi är inte dumma i huvudet utan de behöver inte skriva ut precis allting som karaktärerna tänker eller vem de är eller utan de talar för sig själv liksom. Ja. Något som slog mig med början var, förutom det att man får spela som Sarah då, liksom, vilket kändes liksom, wow, liksom, det kommer. Så får man liksom, man vaknar upp det är någon hon hör någonting, om det är sirenen eller någonting som hon hör på en gång, jag kommer inte ihåg vad det var. Så får man liksom gå runt i det här huset då. Och liksom man letar efter Joel. Och så ser man någon explosion och polisbil och frimmar shit liksom nu. Alltså vi som, har man då liksom någon som helst koll på vad spelet handlar om så vet man att okej, nu, the shit's going down liksom. Mm. Och så kommer Joel in där och grannen har blivit infekterad och försöker döda honom. Han är redan där liksom, han skjuter honom på en gång liksom för att skydda Sarah liksom man liksom kommer helt in i spelet på en gång liksom, wow shit liksom dras med och man liksom glömmer bort lite att det är ett spel och så kommer hans brorsa dit, tror du hans bror va? Ja. Ja, Tommy. Ja, och man åker därifrån och där tänkte jag, första gången tänkte jag liksom att, för att jag var så inne i rollen som Sarah så det kändes så naturligt för mig hur jag reagerade för att när vi lämnade vårt hus så vänder jag mig om för att titta på huset. Jag är det exakt samma sak. Jag var liksom bara, där är mitt hem liksom. Vi åker ifrån mitt hem, jag har ingen aning om vad som kommer. Jag vet inte om jag kommer se liksom vårt hus igen. Man får bara känna som att det här är hejdå för gott. Ja, liksom. Och inte nog med det. Det Naughty Dog har liksom gjort så himla bra med liksom arbetet, hur karaktärerna. Det här gjorde de redan i Uncharted 3. Hur karaktären integrerar med omgivningen. Att hon sätter ju händerna på bilen liksom. Och lutar sig och kollar så att. Där känner liksom, jag hamnar redan så inne i spelet i början liksom, och jag redan då liksom, men shit, jag var så inne i liksom, jag var kollade, det här är mitt hem liksom. Bara direkt gick in i rollen liksom. De första två grejerna jag reagerade på med början var förutom det att wow, jag spelar som Sarah liksom, det räknade jag inte med. Mm. Det var att den första scenen var så, förutom de sjukt höga produktionsvärdena, vilket sanslöst voice work det var i spelet redan från första början. Ja, otroligt, otroligt bra. Men tänk på det, alltså barn i spel, förutom att de är knappt existerar, de är väldigt sällsynta barn i spel. Ja. Men när de finns där så hör man så tydligt att det är en vuxen människa som spelar en barn, om du förstår vad jag menar. Ja, jag är helt med. Som om det inte alls går att få tag på barnskådespelare som kan göra spel. Som om det inte finns barnskådespelare i film. Här, hon känns verkligen som ett barn. Mm. Och inte liksom en sexåring. Men alltså, hon känns som att vara den karaktären hon ser ut att vara. Mm, det var ju samma med Ellie tyckte jag. Ja, jo, absolut. Men det är ju lite viktigare också i och med att hon blir... Jo, precis. Men liksom, de har ju verkligen lagt ner tid på varje... Ja. Varje liksom röst. En karaktär som bara med sig i början. Som övertygar så från första början. Och att den första cutscenen där när han sätter sig bredvid henne i soffan, att det skulle egentligen, det hade ingen större betydelse annat än i att man skulle få, annat än bara för berättelsens skull, för att den scenen hade kunnat vara ur vilken vardag som helst, i vilket hem som helst. Mm. Jag tror det var viktigt för oss att få en bild av hur Joel var i början, innan det här hände liksom. Precis. Bara liksom att han har haft, det är mycket det, hans relation med Ellie också, hur den utvecklas liksom, är att han har haft barn liksom, han har haft en dotter. Ja. Och det här var inte bara något vi liksom fick slängt i oss när vi liksom spelade där liksom, utan vi fick faktiskt se att han hade en dotter snarare än att vi började när det här allt har hänt. Och sen får vi veta någon gång att han har haft en dotter. Och den andra grejen jag reagerade på, jag tyckte det var skitcoolt när man gick in där i, jag tror det är Joels sovrum. Man letar efter Joel, för han är inte i huset från början, utan man vaknar för att det ringer.
Och man märker att någonting är fel och Joel svarar inte när hon ropar på honom. Så man går in i hans sovrum och där är TVn på, det är någon nyhetssändning. Så ser man en sån här reporter, en kvinnlig reporter står och pratar om att här är kaos bla bla och det händer och bla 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 bla. Och så är det någon som knuffar henne i vägen och så sprängs det på skärmen och så bryts sändningen. Och så ser man dem titta ut genom fönstret att det exploderar där borta i horisonten. Det var skitcoolt tyckte jag verkligen. Men liksom, då vet man liksom hotet är liksom nära. Det är inte bara liksom att man ser det på TV utan det händer. Ja, man ser ju sjuka saker på nyheterna hela tiden. Men alltså, där var det verkligen att in your face, att det är här liksom i din bakgård ungefär. Precis. Inte bokstavligen, men... Nej, precis. Men liksom att det är nära. Det är så pass nära liksom. Och det märker vi också med grannen som stormar in med Joel där. Ja. Ja, och sen är vi inte så mycket mer egentligen så, förutom när man kommer till slut av intro och när man kommer till den här polisen eller militärsnubben eller vad det nu är som liksom, för de verkar ju försöka liksom, de verkar inte vilja att någon ska lämna liksom för den här staden. Men man ser ju det när man kommer, man kör där i bilen, man kör förbi en familj som försöker få skjuts. Ja just det, ja, och de vågar inte stanna. Tommy säger liksom att, men de har ett barn Joel, han bara, det har vi med, kör. Ja. Och han vet ju bara att min granne som jag hejade på igår försökte precis döda oss. Ja, jag litar inte på någon just nu. Och så märker man att de försöker ta, för bara sådana här små detaljer som att de ser bara, herregud, där är ju hans gård som brinner. Någon kompis till dem förmodligen. Och så jag hoppas att han klarar sig. Så kommer de till motorvägen och det är helt stopp, bilar överallt. Alla försöker fly liksom. Och då kommer ju det en sån här infekterad och sliter ut någon ur en bil och då backar man undan och kör iväg och det blir en blodfläck på fönstret när han springer in i bilen på sidan. Ja. Sen blir man ju påkörd av en lastbil och Sarah bryter benet. Och då tar man över, då är man helt plötsligt Joel. Och jag gillar det att man känner sig så hjälplös som Sarah, men man är lika hjälplös som Joel när det springer folk precis överallt omkring en. Det sprängs, bilar exploderar och infekterade jagar en och man känner sig verkligen, alltså det är verkligen en rush. Det går verkligen kaos. Ja, precis, man liksom shit, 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 vi måste härifrån och liksom vad liksom ska hända. Vi måste liksom se till att komma i säkerhet helt enkelt. Precis. Ja, och sen kommer vi ju till slutet i introt, när vi blir stoppade av militär eller vad det nu är för gubbe och han... Man är ju jagad av, för man... Tommy håller en dörr för man jagar en massa infekterade. Ja. Och han säger att spring ni, jag kommer ikapp. Så man springer och man hör att det är de här infekterade som skriker och åmar sig bakom en och man hör att de är efter dem men man vågar inte vända sig om. Nej. Jag var liksom shit, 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 shit. Jag var, sen är det ju en som är nära. Som kommer efter den och sen... Ja, och då kommer ju soldaten och skjuter ihjäl de här infekterade bakom en. Ja, och sen så vill han liksom, han kan säkert order liksom att ingen får säkert lämna stan liksom för att de vet ju inte vem som är eller hur det här. Joels reaktion är att vi är inte sjuka. Ja men nej, precis. Och den här soldaten han pratar med någon via sin örsnäcka och säger bara men det är bara en liten flicka. Och så okej. Och då känner jag bara nu hade jag sprungit liksom. Så börjar han skjuta mot Joel och så ramlar man. Och så blir det Sarah som blir träffad då. Ja. Alltså, fan, väldigt övertygande dödsscen alltså. Ja, det var hemskt. Det är liksom inte så här överdramatiskt och sån här sliskigt utan hon kippar efter luft och liksom gör sån här gälla läten och ja, det är fruktansvärt alltså, väldigt hemskt. Ja, nej det var nej, där liksom känner man redan tagen. Sen därifrån så tog ju spelet, blev spelet väldigt mycket lugnare. Det drog verkligen ner på tempot. Ja, men det kan ju tillägga det att jag gillade hur duktiga de är på att berätta en sidohistoria via bara miljöerna. Ja, vi fick se liksom, bara genom att gå igenom lägret där så fick vi liksom se hur de... Ja, radade upp folk på gatan och avrättade dem. Ja, precis. För att det är liksom en infekterad här inne och det är kört. Ja. Man är ju i Boston. Precis, man börjar i Boston. Ja. Vad tycker du om Tess?
Alltså jag gillar Tess. Hon var liksom en bra, hon verkar ju tydligen vara den av de två som liksom tog hand om saker, om man säger så. Hon ja, verkar hon hade verkligen koll på läget, för man märkte det när man gick runt och pratade med folk och de bara, hallå Tess, det var länge sedan. Ja, hon var ju liksom, alltså hon och Joel hjälps ju åt, men det är hon som, hon bestämmer. Och det är när man blir stoppad av någon kille där, bara, här kommer du inte ge dem, och så kommer Tess bakom och bara, förlåt Tess, jag visste inte att ni var i sällskap, fortsätt typ. Ja, precis. Så att, så att hon var liksom en stark karaktär på det sättet, alltså hon var inte någon som man hon klarade sig fint på egen hand, så att säga. Redan där vid någon tidpunkt så måste, så är hon, man blir separerad och så måste vi springa efter henne, men liksom sen när vi kommer dit så hon klarar sig utmärkt ändå, så det blir liksom inte, hon behöver liksom ingen hjälp på det sättet ändå. Det första mötet med Ellie. Hon försöker knivhugga. Ja. Get the fuck off. Ja, liksom där fick vi redan se liksom att Ellie är ju liksom, om man nu liksom jämför med, liksom hon är redan beredd på att försvara sig liksom, att ska fan inte komma här och tro att jag inte... Hon är en produkt av sin tid. Alltså, för första det att efter en scen när Sarah blir mördad, så hoppar man fram 20 år. Så att Ellie har inte, hon har inte sett en värld utan de här förhållandena. Nej, och det är rätt så kul att se liksom den kontrasten liksom, nog för att säkert Sarah var kapabel liksom, och fick säkert klara sig själv ganska mycket, för att Joel verkar vara en sån som arbetar mycket. Så att, men Ellie liksom har ju vuxit upp i det här. Ja, går runt med en kniv. Ja, men precis. Liksom bara att hon måste vara beredd att försvara. Speciellt eftersom hon verkar ju smyga ut från sitt, där vart hon håller till liksom, och sådana grejer. Mm. Och så hon blir biten. För att hon, det är, grejen med henne är att hon är immun. Ja, just det. Precis. Man ska ju smuggla ut henne ur stan. För att man behöver vapen. Precis. Ja, de, för det var ju det vi började med testen, var ju det att de blev blåsta av en annan på sina vapen liksom. Ja, precis. Och då sa han hade ju sålt deras vapen till Fireflies, någon motståndarrörelse eller något sånt där. Resistance. Ja, och det så liksom, och då fick man veta, ja men gör ni liksom, får ni henne till vårt liksom läger, så får ni liksom vapen och mycket mer. Så det är där det börjar. Och på... Hon säger det så bra att testa liksom, när hon diskuterar om hon ska göra det eller inte. Hon säger bara, she's just cargo. Mm, precis. Det är liksom... Det är ingen skillnad från hur det brukar. Nej, och det är ju den relationen som Joel och Ellie har i början också. Ellie är där liksom, det är bara ett annat jobb. Så att det är bara liksom, håll dig inte i vägen, se till att du liksom följer med här, för du är bara liksom något jag ska lämna över. Om vi hoppar fram lite så... Det jag tänkte på, första mötet med Clickers. När man är i den byggnaden som typ svajar och typ håller på och rasar. Ja. Det jag som slog mig där var hur bra ljudet var. Ja, det bygger mycket kring ljudet. Ja, nu sitter jag ändå på ett ganska bra ljudsystem hemma. Men jag har nog inte liksom tänkt riktigt på ljudet i den formen sedan jag spelade Dead Space 1. Hur liksom det knakar i alla fogar i huset. Man liksom hör och det hela tiden gör något ljud. Och sen när man kommer till de här klickersen då. De har ett så fruktansvärt hemskt läte. Det är haunting verkligen. Ja, man liksom hör liksom det här klickande, klapprande ljud liksom bara. Man rör sig så här spastiskt och äckligt. Ja, ja. Och man hör dem så fort man går in i ett rum och de är i ens närhet, så vet man det. Ja. För att man hör det här ljudet, men det är ännu värre. Alltså, och jag vet inte om det hänt dig, men när de har kommit riktigt, riktigt, riktigt nära dig. Ja. Och hur mycket det... Alltså, ljudet blir så mycket äckligare. Så, alltså, ljudet de ger ifrån sig blir så mycket mer äckligare när de är liksom i örat på det ungefär. Ja, jag vet, det är verkligen så, man vill bara ifrån dem, alltså bort från mig, verkligen. Ja, det var ju något jag tyckte att de gjorde väldigt bra med Clickers överlag. Alltså, jag vet att, jag läser runt på forum, många tycker liksom att Clickers-fienden är ganska tråkiga. Jag tycker att själva klicken är ingen dålig. Runners och, eller vad det nu heter, Runners och Bloaters var jag inte direkt förtjust i. Jag är absolut bäst tycker jag klicken, men det bara var Clickers. De kan inte höra...
Nej, de kan höra dig men de kan inte se dig. Vilket gjorde liksom att det gav en väldigt bra kontrast till de mänskliga fienderna, just som att du måste smyga åt. Och det var bara så äckligt att vara runt den där klicken. Just på grund av ljuden liksom, man vet liksom att råkar jag gå på någon nu så kommer liksom alla börja springa efter mig. Ja. Och liksom bara försöka smyga runt och man måste vara så himla tyst. Och här är en sak som med hur AI:n sköts i spelet. Klickersen kan ju inte se AI:n. För att de har inte programmerat AI:n så att liksom att den är inte perfekt. Och då ska inte den förstöra heller för en spelare. Men det är bara det att jag var så himla rädd för de här klickerserna. Och liksom jag verkligen satt på helspänn och bara lyssnade på det där ljudet. Och sen kommer Ellie eller Tess. Eller sen senare när man möter Bill och bara klampar in. Mm. Och bara, dun, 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 liksom, oh my god. Snälla, sitt still. Ja, men det är ju inte bara med klickers. Det är ju med mänskliga fiender också. Att ingen fiende reagerar på dina AI- Nej, och det är ju bra det, för att annars hade det fan varit för jävligt liksom. Jo, man förstår ju varför. Mm. Det är ju typ bekostnad på inlevelsen i det, för att det förstör lite illusionen. Man dras lite ut ur det liksom, när man känner liksom att shit, här sitter jag och smyger och så där, nu kommer en klicker och där är min AI-kompanjon, bara nej, och det är lugnt. Och nej, nu klampar han. Nej, och så vad hade varit? Vad hade varit alternativet liksom? Alltså alternativet var att man hade fått en bättre programmering på AI. Liksom, jag säger inte att det är enkel. Liksom. Det är kompromissen när man gjort det bra, men fortfarande liksom, det stör lite att det är så. Jo, men det är ett av störningsmomenten, absolut. Men samtidigt så jag hade hellre haft det så än att AI ska fucka upp för mig. Att de ska springa ut. Definitivt. Men ändå, när man är så... När man sitter helt på helspänn liksom, och så kommer Bill där klampande som en jävla elefant. Och liksom bara... För det var en sak jag tänkte på också. Jag tror det också var ganska tidigt. Då har man redan skilts från Tess efter att hon är dött. Så Ellie försöker lära sig att vissla. Då var man ändå ganska ny för här med klickers. Jag har precis lämnat området med klickers och liksom bara en dörr bakom så finns de här odjuren liksom. Hon bara jag undrar hur man gör det här. Och jag liksom bara, käft, dumma unge. Jag är tokig. Jag fick ju rätt. Det handlar om timing också. Jag fick ju rätt timing. Jag var inte i närheten av en klicker när hon började blåsa så. Nej, men det var jag liksom. Jag var liksom bara så här. Jag liksom sitter här, mitt hjärta slår och dunkar i bröst liksom. De här jävla äckliga monsterna. Och så försöker hon vissla. Liksom. Jag liksom bara, nej. Nu är inte tiden inne för dig att börja försöka lära dig att vissla. Nu vet man att liksom, eftersom hon håller på sig så vet man liksom att hon är utan liksom fara då, men ändå. Mm. Ja, men det vill jag också tillägga att även om det är ett problem att AI kanske liksom förstör illusioner ibland, så är det en jävligt bra AI. Ja. Tycker jag. Alltså, det är ju, jag kan nog räkna, jag tror det är 2 eller 3 gånger som AI för mig har liksom varit i en situation där det förstör för upplevelsen så att säga. Ja, det var helt, det var liksom... Jag tycker att Ellie, jag tycker att hon är jätteduktig på att hålla sig ungefär där jag är. Mm. Ja, det var ju betydligt lättare när man bara var 2 än när man var 3. Ja, och det gäller bra också att coversystemet är så... Det finns ett coversystem och det fungerar inte som det gör i Gears eller Uncharted, att du klickar på en knapp och så snappar du in i covert, utan du sätter dig bakom ett skydd och då är du i cover. Och han kommer liksom dynamiskt sätta upp händerna mot väggen eller något sånt. Mm, och det var också skönt. Man liksom klistras inte fast i coveret. Nej, och om Ellie vill ta skydd där du står, så kryper hon nästan in i din famn liksom, och du sätter handen över henne liksom, för att skydda henne ungefär. Så här, extremt mycket sådana detaljer som jag tycker att Naughty Dog gör väldigt bra. Ja, det är ju ändå en annan sätt liksom, att se hur animationerna går så sömlöst med varandra när du slår, och beroende på om du blir slagen liksom, att det är inget ryck utan det liksom flyter. Nej. På. För jag tycker ändå att även om de var bra med det i Uncharted också, var det ju ändå ganska ryckigt i Uncharted. Mm. Ja, särskilt när man klättrar liksom, att det var väldigt spastiskt från så här tegelsten till tegelsten och så vidare, men här ser det verkligen bra ut. Dock störde jag mig på att när man slogs i spelet, alltså när du hamnade i närstrid, så zoomade kameran väldigt mycket in, vilket gjorde att jag tappade lite liksom av den kontrollen jag liksom hade över att veta ungefär var folk var innan, för att den zoomade in ganska mycket. Ja, det störde mig inte så mycket. Jag tyckte det var ett par gånger det hamnade i vägen. Det är ju för att det ska se mer cinematiskt ut. Jo, men jag tyckte att
ett par gånger så hamnade det i vägen för mig. Faktiskt. När vi ändå är inne på det, alltså det är ett väldigt våldsamt spel. Ja, det är det. Det är väldigt, väldigt gritty och brutalt. Men ingenting, det finns ingenting i det här spelet. Okej, så långt vågar jag inte gå. Men det finns väldigt lite i det här spelet som finns där av en annan anledning än för att berätta en historia. Mm. Och våldet är också en sak där det liksom, det speglar hur världen ser ut i det här spelet. Och detsamma, det speglar vilken sorts karaktär Joel är. Det är liksom, det finns inga frågor först, utan det gäller liksom att vi tar ett liv här för att för säkerhets skull. Ja, liksom. Du får aldrig valet att liksom att skona någon i det här spelet. Det är inte ett spel där du får ta egna val, utan du spelar Joel. Du är en åskådare i det här spelet. Dock finns det ett par gånger där man faktiskt kan låta fiender gå förbi, eller att du kan smyga förbi varje fiende. Ja, sådana grejer. Alltså, du måste ju inte börja slåss, men när det kommer till en situation där det är liv eller död, och då är det verkligen du eller han. Du kan inte bestämma dig för att det har hänt att AI ger upp och ber för sitt liv. Mm. Och om du då går ifrån det kommer han hoppa på dig. Precis, och det är ju lite synd egentligen. Alltså, jag har inga problem med det, för att alltså, det bara visar återigen hur världen ser ut och vem Joel är, för att det är väldigt få gånger i spelet som du möter de infekterade och du måste döda allting. Det är mycket mer så när du möter mänsklig motstånd att de här ska dö. För att infekter, de är inte människor längre, de är någon sorts naturlig sak nu. De är ett nästan en ny art av varelse. Och han litar mer på infekter än vad han gör på människor. Mm, att han vet hur de fungerar. För menar, Tommy säger ju det när man träffar honom igen i spelet. Nu hoppar vi fram lite, men ja. Han säger ju det när de blir anfallna där på hans tillhåll. Och bara, har du glömt hur man dödar? Mm. Och en annan gång när man är där i huset efter att ha hittat Ellie när hon har ridit iväg. Gör din grej, säger han bara. Mm. Det bara säger så mycket om, för att Tommy och Joel spenderar mycket tid tillsammans väldigt tight strax efter utbrottet av epidemin. Mm. Och man vet att de är inte sams på samma sätt längre. Nej. Tommy vill inte vara med Joel längre, för att det är väldigt tydligt med hur de pratar att det var en väldigt hemsk tid. Och Joel säger att ja, men jag gjorde alla de sakerna för att skydda oss. Mm. Så att Joel är en hemsk människa. Nej, precis. Det är liksom ingen direkt... Men han är inte en ond människa, men han har gjort väldigt hemska saker. Mm. Och jag tycker att allting i spelet speglar detta. Mm. På väldigt effektivt sätt. Det är samma som Ellie... Första gången man möter Hunters, det är de här människorna som... De lurar människor som kommer förbi i deras stad Pittsburgh. Mm. Att... tror att de behöver hjälp, och så dödar de dem och tar allt de äger ungefär. Och första gången man möter en sån här så är man i bilen och det kommer en sån här kille och säger hjälp mig, han håller sig för magen och ser skadad ut. Och så säger Joel bara att han inte är skadad, håll sig på dig för säkerhetsbältet Ellie. Och då frågar hon efteråt liksom att hur visste du det? Han bara, men jag har gjort så. Och då frågar hon, så du har mördat oskyldiga människor? Och han bara grymtar ungefär. Det är ett väldigt våldsamt spel och han har gjort väldigt hemska saker. Det är en väldigt hemsk värld. Ja. Och våldet speglar det på något sätt. Jo, men det gör det ju definitivt. Dock tycker jag att de ändå lyckas ganska bra med att hålla blandning mellan när du måste ta till våld och när liksom, det är väldigt mycket utforskande delar också. Som liksom, där spelet bara låter sig andas liksom, och ta det lugnt. Mm. Vilket jag har mycket haft problem med Uncharted till exempel, är det att det är strid på strid på strid på strid på strid på strid. Ja, men om du tänker, tänk om Uncharted-spelarna har haft ungefär samma tempoväxlingar som The Last of Us har. Mycket, mycket bättre det spelet hade varit. Det tror jag också, speciellt. I alla fall mig, eller för mig. Ja, men speciellt med Uncharted, liksom att de skulle kunna ha det med tanke på att Drake är ju liksom, han är ju liksom en skattsökare liksom. Ja. Och liksom, de har ju de här små pusselmomenten i spel. Liksom, jag har mer sånt. Liksom, låt han utforska någon grotta. Liksom, för att, ja, det är det han gör.
Ja, det finns ju sådana delar fast de är väldigt kortvariga. Ja, och sen något konstigt pussel liksom, som En av egentligen... de bästa delarna i Uncharted 2 tycker jag är det, när man har vaknat upp i, inte Alpen är det inte, men det är Tibet. Ja, när man får gå runt i stan bara. Ja, eller den här lilla byn. Och så får Ja. man klappa någon jak eller vad det är. Och man kan sparka en boll till ungarna. Ja. Och där är det ju inga pussel eller så heller. Utan där är det bara, man får bara insupa atmosfären och liksom känna på lite, bara Precis. känna av världen i spelet. Och sådana delar finns det gott om i The Last of Us, för att det är väldigt, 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 väldigt få pussel i det här spelet. Ja, min favoritdel i Last of Us som liksom var den mer till de lugna delarna var ju när man var vid universitetet. När man rider runt där och ser aporna och det, eller? Ja, och giraffen. Det är Eller ju giraffen, inte... nej, giraffen kommer senare. Ja. Ja, Jo. nej men aporna liksom, precis. Universitet med aporna där och man får liksom rida runt och kolla och liksom. Och samma det då som med giraffen där i slutet när man är på den där typ stora bussterminalen. Nå, eller någon Det vill busshållplats. jag återkomma till sen, för att jag Ja, tycker det är en av de bästa scenerna. ja, men det gör vi. Det tycker jag Men... faktiskt. Ja, som sagt, det är ett våldsamt spel, men jag tycker att det finns där en anledning, annat. Det är inte där för att chocka eller för att provocera. Om du förstår vad jag menar. Ja, jag är med. När du blir biten av en klicker så biter han tag i dig och det blir svart med en gång. Det är inte utdraget någonsin, och Är det är som... det är inga Tomb Raider death scenes direkt. Nej, eller hur? Och det är ju verkligen inte... Dead Space har gjort en sån här försäljnings... Liksom ett säljargument av det här, att vi har hur många dödsanimationer som helst. Ja. Och de sliter honom i delar, och det har ju sin lilla charm det också. Men här så passar det bra liksom att det är våldsamt och det är hemskt och det är brutalt, fast det behöver inte vara det bara för att det är kul, utan det är hemskt. Nej, men det var ju samma när Tess dog. Vi fick ju inte se någon cutscene på Nej, henne. och det är också en sån grej jag uppskattar, för att alltså, Tess är ju... Jag bara får känslan av att Tess är en karaktär eller en människa som Joel verkligen, verkligen bryr sig om. Men det var Men liksom inget... de behövde inte göra en sån här snyftarhistoria av det, för att Nej, vi liksom, världen vi är hör... så snyftig Ja. som den är. Men vi hörde ett skott, vi vet vad som hände. Vi behöver liksom inte få det som Nej. en liksom någon scen. De säger inte ens mycket liksom. Hon säger bara gå härifrån, och han bara nej. Och så säger hon jo, och han bara okej. Och så... Ja, men liksom det där återigen liksom, vi behövde inte se, vi förstod att hon dog liksom. Ja, och det är samma som när man hittar senare, när man träffat Bill och man hittar hans gamla partner. Ja. Här, de bara tittar upp och så får man se fötterna. Och då fattar man att det är någon som har hängt sig här. Ja. Men man får aldrig riktigt se hela kroppen, för att man behöver inte se det, man vet vad det är för någonting. Ja. Och allting är väldigt antytt. Jag menar, när du själv har kontroll över spelet och du drar ett headshot på någon med en shotgun, då blir det blodigt. Ja. Men i cutscenes och så, och till den grad de kan, så försöker de verkligen att göra liksom att det är inte alls särskilt visceral och in your face hela tiden. Nej, precis. Vi Och det vet. gäller inte bara våldet, utan det gäller allting. Alltså berättelsen, man får reda på så mycket om världen och Joel och Ellie utan att de slänger det ansiktet på dig. En annan sak jag tänkte på, eftersom jag inte hade så mycket stor koll på spelet innan, liksom det, och jag visste liksom att ja, men man kommer vara med Ellie, så var det när man mötte Henry och hans bror. Det var en trevlig överraskning. Liksom att, åh, för att jag kände mig redan så utsatt med klickers, liksom. Jag tycker ändå att spelet är ganska intens på det planet, liksom. Och jag är ganska lättskrämd, så jag kände liksom, åh, nu har jag en annan liksom, till människa här liksom, jag kan gå med. Så det var liksom skönt. Sen så när man blir jagad av de här, fan blir man jagad av då? Innan man hoppar i floden sen. Ja, man blir jagad av en stor pansarvagn Ja, nästan. men Eller, det var fortfarande Hunters, det är va? pansrad Humvee, ja det är det. Ja, precis. Och då lämnar han ju en i sticket där, och jag var såhär, jag bara, åh, din jävel! Jag lovar, hade jag stått där uppe hade jag fått lov att hoppa ner efter dig! Ja, precis. Så jag var liksom, ah, jag var så sur då på honom liksom. Jag var, shit, jag tyckte om honom liksom. Han verkar vara så trevlig. Och sen så hoppar man ju ner, man blir jagad där och hoppar ner i någon bro. Och sen så, de räddar ju en sen. När de ser, de har liksom typ hittat en när man spolar upp på stranden eller någonting. Ja, för man blir ju, long story short, man blir fortsatt jagad av den här Humvin. Och Ellie hoppar ner igen, för att hon är ju hellre med Joel än med de andra två. Och
Så kommer han till en trasig bro och Ellie säger vi hoppar, men hon kan ju inte simma heller. Så han säger men du kan inte simma, det är liksom strömt och det är kallt och du kan inte simma. Han bara, ja men du håller mig flytande säger hon. Vi har inget val. Han Och så bara, jo men. hoppar hon. Ja, hon bara hoppar och han bara, shit, och så hoppar han. Jag var också, jag bara, nej fan, och så hoppar. Fast jag visste att man skulle behöva hoppa. Jag hade nog hoppat ändå. Jag hade hoppat ändå. Ja. Han lyckas få tag i henne och så körs de mot en stor sten. Och han vänder sig om och tar den träffen liksom och så svimmar han av. Och så vaknar man på stranden och där är Henry och Sam lyckats få upp dem då. Så då liksom, det jag kände där var ju liksom att fan, jag vet att om det är någon som kommer bli hett igen så jag kan inte lita på Henry. Det var liksom min första tanke. Jag kommer inte kunna lita på honom för att han lämnar mig i sticket en gång. Han kommer kunna göra det igen om det krävs av honom. Det Så är ju att, en så. rimlig reaktion på det. Jo, men jag kände liksom att så ska vi ändå teama upp med dem. Visst att de är snälla människor, men ändå. Ja, men jag kände så här att jag blev också så här bara you fucking asshole när han lämnar mig. Men sen när jag träffade honom igen så först var man liksom okej, okay, han räddade mig den här gången. Och så sa han det liksom för att Joel blev givetvis arg, han typ slår ner honom och tar hans pistol. Henry säger det att vad skulle vi gjort liksom? Alltså de hade kommit in vilken sekund som helst. Jag hade inte, du hade inte satt Ellie i fara för mig heller. Nej, Och jag men menar, hur länge har de känt varandra? En halvtimme? precis, men samtidigt så att jag vet ju händer det igen så skulle jag i princip kunna göra det igen. Det är ju det. Inte nödvändigtvis. Alltså, om man går liksom och är ett gäng så att säga en längre tid så att man liksom lär känna varandra och bygga en tillit till varandra liksom. Jo, precis, men jag känner ändå att Men vad kan man förvänta sig av två människor som man har lärt känna eller har träffat för gången för 5 minuter sedan? Jo, men ändå. Jag kände bara liksom att jag bara, även fast de var schyssta sen. Och det är bara ett spelmoment jag skulle bara vilja bara snabbt påpeka när man är med Henry och han lillebror. Det är när man har en sniper som kollar över en. Och jag kände att det var en ganska, jag kände, ja men det är nice liksom. Jag ska bara överlista snipern som kommer hit. Och sen kom det ändå en massa fiender där i slutet. Så det tyckte jag var lite, det var lite synd. Det blev lite för vanligt så att säga. Det hade kunnat varit en sniper där bara. Kände jag. Jo, det hade du. Ja, Det hade du. det kände jag liksom bara såhär, nja, vi hade inte behövt ha så många fiender där liksom. Så det var Jag den. tänkte inte på det sättet ens. Nej, men jag Men kände nu bara säger där du. liksom. För att när jag sprang, jag bara, ah men fan vad coolt liksom. Jag ska bara liksom, den här snipen, jag ska bara överlista honom. Men sen så när man kommer liksom längre ner så var det en massa andra fiender. Så det var lite tråkigt. Så. Då känner jag att man. Så chansen att det skulle finnas en sniper där, det är väl inte så. Nej, men alltså jag tänkte att han var friendly egentligen. Alltså att han visste ju inte om, han bara skyddade sig själv. Det kunde varit en survivor som är uppe i ett hus och försöker överleva. Ja, Det det var var coolt. så jag såg det bara. Det var det jag trodde när jag kom dit, så det var lite synd att det inte var så. Ja, men alltså, jag tänkte inte på det så i och med att jag bara tog för givet att så fort det kom ett skott och visste att nu har de hittat oss igen liksom. Ja, men jag Så tänkte, var jag redan redo för en stor ja. fight. Jag hade ju liksom det här, vi har kommit ifrån Hunters liksom, vi har gått ifrån dem, de är kvar där borta någonstans, tänkte jag. Det var så jag såg det. Sen så är det aldrig, är det helt säkert att det fortfarande är samma grupp? Alltså, Jag vet inte riktigt. Det är väl hintat, det det, skulle det är kunna väl, vara det, men då. det, med tanke på hur David ter sig sen, så skulle jag tänka mig att de hör nog till samma grupp. Möjligt. I alla fall de vi träffade med snipern, de hör nog definitivt med dem med Hanvin. Det skulle jag nog tro. Det kan hända att David inte hör till den gruppen, men det skulle de också kunna vara. Men Absolut. det kommer vi till. Universitetet har vi gått igenom, det kommer ju efter den också. Och det var ju så nice. Visst är det när man ska ut från universitetet där som Joel blir ramlar ner på den här ja, precis, och Jag ville bara. Hur kände du när du visste att Sam hade blivit biten? ja just det. Ja, jag var bara såhär, jag bara, åh oh, shit. Jag tänkte shit liksom, hur ska de göra det här? Nu trodde inte jag att han skulle turna på en gång liksom över natten bara. Det hade inte jag trott. Men jag tänkte bara, nej. Och sen när Henry tog livet av sig, jag bara, Jesus Jag Christ. tyckte det var en väldigt stark scen för mig. Ja. För det första så var det en väldigt fin cutscene där att
Joel och Henry snackar liksom nostalgiskt om Harley David, alltså sådana här motorcyklar. Ja. Och de satt där och käkade, och de för första gången på länge såg det ut som att de hade liksom gått. Och Ellie pratade lite med Sam om vad som gjorde dem rädda, och hon liksom berättade att jag är rädd för att bli ensam eller lämnar ensam. Ja. Ja, vilket är väldigt bra till det som kommer hända sen. Ja, precis. Samtidigt som jag tyckte det här när hon kastade leksaken till honom. Hon snodde den för honom för att göra någonting snällt, och han vet att det är kört. Ja. Och han känner bara liksom fan. Liksom. För att han tittar på den här, det ser ut som en Transformers-docka eller någonting. Ja. Och Henry sa det i affären att vi plockar bara på oss vad vi behöver. Vilket, det är ju en rimlig regel egentligen, men ja. Så hon tog den för honom och gav den till honom, och han bara släppte den på golvet när hon hade gått ut, och så drog han upp det här byxbenet och så som att han hade blivit biten. Mm. För han sa det att jag är rädd för att bli en av dem. Precis. Och han berättade, han undrar lite liksom hur kommer det vara liksom när man dör liksom. Ja, eller är de fortfarande kvar inne i de här? Så det är ju, det är lite hemskt när man liksom sitter tillbaka på det och vet att han vet att han kommer bli en av de här. Ja, verkligen. Det går till slutet av universitetet när Joel blir, när han ramlar ner på den här stången och får den genom magen eller något sånt. Mm. Och sen när man rider ut där och hon försöker hjälpa honom, då vet liksom att Ellie är rädd för att bli lämnad ensam. Och det finns en ganska stor risk för att det blir så. Och han ramlar ner från hästen och hoppar ner och bara Joel kom igen, liksom, det här klarar vi. Och sen så bara fänner det ut. Och jag var liksom, det är också bara en av de starkaste scenerna i hela spelet. Ja. Ja, men för att man, det är någonting man känner när man kollar på film och när man spelar ett spel, att du vet, när man skriver en berättelse så vill man gärna, man vill gärna ge ett sken av att livet liksom hänger på en skör tråd, att vem som helst kan dö när som helst, fast ofta så vet man att de här kommer att överleva liksom. Ja. Det kände jag aldrig i The Last of Us. Jag tänkte att det här spelet, de vågar göra nästan vad som helst. Alltså, jag tyckte att det kändes inte alls orimligt att Joel skulle dö, att hon skulle dö eller att båda skulle dö. Och när han väl blev spetsad där, vet, för att det hela börjar ju bara som ett enkelt, man är i universitetet och det kommer fiendegubbar, och liksom, man har gjort det här förut, man vet liksom vad man ska göra. Man kändes ganska bekväm med stridssystemet för det här laget. Och så bara helt plötsligt så landar du på den här spiken. Och all den här liksom känslan av trygghet, liksom confidence i spelet, bara försvinner på en sekund. Så kände inte jag dock. Okay. Där kände jag liksom att jag vet att det är spel kvar här. Han kommer inte dö. Vilket återgår till sen. efter att han ramlar av hästen. Och liksom skärmen svartas ut, så kommer vinter. Och jag var liksom bara okej, okay, ja, men nu har det gått en tid, så nu har han liksom blivit klar. Och jag spelar som Ellie. Och jag var han dog! Det var min första reaktion. Jag bara, herre jävla liksom, du vet. Mm. Och det är nog ett av mina favoritdelar också i spelet. När man blev vinter och man jagade den där hjorten för med Ellie. Det är så lugnt och sansat. Ja, det kändes väldigt bra eftersom hela höstkapitlet var ändå ganska actionpackat. Liksom. Först när man är hos Tommy och sen universitetet där i slutet. I början av universitetet så var det skitnice. Liksom. Men i slutet var det mycket, och sen så kom vi till en helt lugn scen. Vi ska bara jaga. Liksom. Jag tänkte, ja, nu har hon bott ute i skogen så här länge och nu har hon lärt sig att jaga, så hon måste bara överleva. Liksom. Vid det laget så har hon växt så mycket som karaktär. Mm. Alltså redan det från första sekunden att han blir liksom impalad där nere. Hon tar kommandot med en gång. Ja. För att man känner verkligen desperationen i henne i det ögonblicket. För att hon vet att fan, alltså han får inte dö, för då är jag helt själv. Och hon dödar folk på löpande band, och det kommer någon kille med så här järnrör och slår henne över axeln. Hon åker ner och hon skjuter ihjäl honom, och det är liksom verkligen så. Hon ger sig fan på att de ska komma ut därifrån. Ja, ja, men det är också en, där ser man liksom hur deras relation liksom utvecklas under spelets gång. Om först börjar vi liksom, när vi börjar med spelet, så ja, hon är bara liksom en grej han ska leverera. Mm. Liksom, tills att de går till att han liksom känner någonstans att han måste skydda henne.
till att de blir liksom likvärdiga partners. Ja. För det blir det är också någonting. Det var ju tvärtom. Nu måste ju Ellie ta hand om Joel. Ja, för det blir också påtagligt tycker jag att, för som du sa, att först var det Cargo. Ja. Han ville liksom bli av med henne och han ville ha sina vapen så att han kunde återgå till sitt pissiga liv ungefär. Ja. Och det är också en sån sak att man vet liksom att han har gått igenom en hemsk tragedi med Sarah och allting. Han har fortfarande på sig klockan som han fick i början av spelet. Ja. Och Ellie påpekar det vid något tillfälle att den är trasig. Mm. Som han skojade med henne om. Ja. Och det känns ju uppenbart att efter en tid, för att han vill ju lämna över henne till Tommy så att han kan liksom, så han kan få återvända till Boston så att, och Tommy kan leverera Ellie till eldflugorna. Men Ellie vill ju inte bli lämnad till Tommy för henne är det bara någon random gubbe. Hon känner sig tryggare med Joel. Mm. Hon säger det att jag är inte hon. Och så säger han bara, du är på jävligt hal is här nu. Så sa han att jag har också förlorat människor. Alla jag känner eller har känt har antingen lämnat mig eller dött, förutom du. Ja. Joel är den enda hon har. Och den enda som hon känner sig det minsta trygg med. Och jag tror att vad så som jag uppfattade var att Joel är så ivrig till att bli av med henne. Inte för att han inte tycker om henne, utan för att hon påminner honom om hur det var att vara ansvarig för någon annans liv på det sättet. Mm, och han börjar ju säkert fästa sig vid henne också. Ja, för han säger det flera gånger. Jag har ingen tro för att någon av oss kommer att överleva ändå. Men vi går, what the hell. Mm. För man säger det när man kommer ut i skogen där liksom att vi har inte en chans, men vi försöker. Och jag bara känner att han kan liksom inte, han klarar inte av att förlora en till under hans watch så att säga. Mm. Men han ändrar sig till slut så att han tar med sig henne och så det är en relation som ständigt utvecklas och det var väldigt engagerande att vara en del av. Men jag reagerar också på det när man inser att nu är jag Ellie. Mm. Det var liksom en chock. Ja, verkligen. Det var liksom, då är det liksom spelet byter där. Det är inte bara en protagonist. Joel är liksom inte hjälten här. Liksom. Vi har två stycken karaktärer vi båda får spela. Vi får ju spela Ellie flera gånger. Ungefär som i Bioshock Infinite. Liksom att, men när jag tittar tillbaka på det spelet så känns det verkligen som att det är Ellis, eller säger Elisabeths spel. Mm, det är ju Elisabeths historia. Skillnaden mellan Last of Us och Bioshock är ju det att vi får ju spela som Ellie. Vi får aldrig spela. Vi är fortfarande bara böcker i Bioshock. Ja, men det är ju det som är grejen. Liksom att det visar ännu mer att vem du spelar som behöver inte vara relevant för vem som är huvudrollen. Nej, precis. Bara för att du spelar en karaktär behöver inte det vara huvudrollen. Liksom. Precis, men det är ändå trevligt att de låter en spela som Ellie då. För att ja. Hon är så pass viktig. Och det är också sån grej. De låter dig spela som henne för att det tillför någonting till berättelsen. För att de vet att det kommer fucka med folks huvuden. De kommer börja tänka, dog han verkligen? Mm. Det är därför jag skulle vilja... Tycker vi tar upp... Det här är nog också en... Här är inte en ganska, det är ändå en sidohistoria så, men liksom David var ju en stor grej. Mm. Och jag känner att det här är en av mina favoritställen i spelet, men det är också en av de ställena där de missar sin potential absolut mest. Okay. För det första, det jag tycker var skitbra gjort med David, när vi får träffa honom, han ser ut som en snäll äldre man. Mm. Han har ett ansikte som utstrålar någon vänlighet och någon man kan lita på, vilket jag totalt gjorde. Jag var liksom bara, men han är schysst, liksom hjälps åt här, nog för att Ellie var på sin vakt så här, och det är klart att man är, men liksom ja. Samtidigt så att jag hade ju inte alls inte en tanke liksom på vem det kunde vara när vi får reda på det, att han liksom, att vi har faktiskt dödat hans män som varit ute och letat efter mat. Ja. Samtidigt här känner jag liksom, vi hade inget val, alltså det är inte så att de här människorna som vi mötte
jag kunde inte ha dödat dem. De kommer attackera mig oavsett. Så där, redan där känner jag liksom så, ja, men jag hade ändå inget val liksom. Men visst, David är i princip som Joel. Han har gjort också vad han behöver göra för att överleva liksom. Ja. Och han, David har liksom ramlat lite längre över kanten kanske. Precis, och där tycker jag är spelets största miss. Att där försvinner sympatierna för David. Men återigen till att de som vi har mött kanske också tänker sig, nej, vi har blivit brända förut, vi dödar dem vi ser liksom. Sen får vi ju dock veta att David vill förmodligen ha Ellie för att hon liksom är en kvinna, hon kan hjälpa till och föra vidare liksom gruppen så att säga. Återigen, det här är ingenting vi får reda på i spelet. Det här är bara iakttagelser, ja, som vi har precis. Det är ju uppfattat det som. Ja, det är ju ingenting de säger liksom, men alltså att han är så intresserad av Ellie liksom är förmodligen av den anledningen. Det är värt att ta upp det att anledningen till att de möttes var för att han var ute efter mat precis som Ellie var. Ja, och hon fick tag på hjorten och han sa att vi byter, och det är ju här man inser att Joel inte är död än, för att han säger, kan vi byta till oss lite av det hjortköttet? Och hon säger, jag behöver antibiotika. Ja, precis. Och då fattar man att han ligger där, fast han är förmodligen illa däran. Och David, som förresten är jävligt cool spelad av Nolan North. Jag kände precis som du att han utstrålade ju vänlighet och någon sorts ömhet. Och man är ju fast med honom i det här huset när alla de här klickersen kommer. I och med att man överlevde liksom en sån grej tillsammans med den här människan, ju att man föddes lite närmare honom än vad man var innan. Och jag tyckte det var en väldigt obehaglig revelation, eller på att säga. Men alltså när man insåg att han berättade att han började snacka om ödet. Och så säger han, den här vintern har varit ovanligt hård. Många av mina män har blivit liksom kallblodigt mördade av en man. Och så skrattar han till lite och säger, och det roliga var att den här mannen hade sällskap av en liten flicka. Och då inser man att han är liksom ledaren för alla de här människorna som han har dödat. Och då får man liksom ett annat perspektiv på det. Jag tycker det har varit ganska klart redan från början, men särskilt vid det ögonblicket så är det väldigt klart att det finns inga onda eller goda människor i den här världen. Nej. Det finns bara människor som mer eller mindre desperata människor i den här världen. Och Hunters och de här gruppen är en av de mer desperata grupperna av människor. Och för att jag reagerar på det först liksom, varför? För att han vill aldrig döda Ellie. Fast att han visste att hon var en av dem som var med Joel som hade mördat alla de här människorna. Utan han var jätteangelägen på att hon skulle komma med honom och bli en del av hans grupp. Och jag var lite så här förbryllad över varför han var så envis med det. Men sen så liksom, jag kan bara tänka mig att det är för att hon är kvinna. Och ingen av de människorna jag har mött i spelet har varit kvinnor, det har bara varit män. Så det kanske liksom har varit brist på kvinnor i deras grupp. Eller så är han bara ett pervo. Vilket det också hintas lite om. För att dels så att när hon vaknar upp i deras läger så står de där och hugger upp sådana här typ människoarmar och ben. Och de äter upp människor. Och det är ändå där. The road typ. Ja, men det är ändå där jag känner att man missar mest med David. För att han är inte. Det får inte dig riktigt att reflektera liksom att, för det första när jag fick reda på David vad han var liksom, att det här är den människan vars grupp jag har mördat. Liksom, och då känner jag liksom att vad har jag gjort? För att det här var något som Spec Ops The Line gjorde jävligt bra. Det finns ett ställe i Spec Ops The Line där man måste göra någonting för att spelet säger åt dig att göra det, och du gör det utan att fråga varför, och sen får du gå igenom det här och se exakt vad dina handlingar gjorde. Riktigt bra. Det var riktigt bra gjort. Här är något de missade just i Last of Us. För att då känner man liksom shit. Liksom, visst, jag har inte fått någon val att döda de här. Men Joel hade liksom, som Joel som karaktär, han dödade utan att fråga. För att han litar inte på någon. Och sen när man kommer här till David. Liksom att, oh shit, det är hans kille jag dödat. Men just det, när hon vaknar upp där. De är kannibaler. Liksom, det finns kanske en liten hint om att våldtäkt här också. Liksom bara. Liksom. Och du känner liksom att då tar man David över liksom, då är han inte längre den här gubben som jag liksom kan känna för att
han är inte bara Joel, han är liksom Joel mycket, mycket, mycket värre. Mm. Visst, Joel hade kunnat bli så här om han hade stannat i en sån miljö, men han har ju valt att inte göra det. Men samtidigt känns det att då finns det inga sympatier längre för David. Han blir bara en galen, liksom, en galen person. Och det de hade kunnat gjort här var ju liksom det att det här är bara en grupp som har försökt överleva och vi har bara mördat dem utan anledning egentligen. Eller ja, de har ju liksom attackerat oss, men fortfarande vi har liksom dödat dem utan att fråga varför. Och det verkar vara hemska människor liksom, av den anledningen. Liksom. Så att det blir lite så att när spelet är fortfarande lite fast i det här spel. Liksom hur spel funkar, hur det alltid har funkat. Och det är då spelet inte är så fantastiskt som det emellanåt är. Och det är mitt största problem med det. Och det är lite synd det här med David. För det hade kunnat varit, nu tycker jag att David-delen är bra. Men det hade kunnat varit riktigt, riktigt bra. Det är ungefär så jag känner. Ja, jag tänkte inte alls på det på samma sätt. Jag kände bara att David skulle kunna vara Joel fast under sämre omständigheter. Alltså att för det är ju som att säga, han har liksom trippat ännu mer över gränsen. Mm. Han har börjat äta människor och där våldtäkts. Alltså det är aldrig... Det är aldrig uttalat att det faktiskt är våldtäkt, det är på väg att gå till. Nej, men det liksom, det kan finnas där. Det kan, ja precis. Och återigen bara någonting som jag tycker liksom att en sjuk värld föder sjuka människor. Jo. Och jag känner sympati för David på det sättet att jag bara får känslan att han är inte ond. Och innan allt det här så var han säkert en väldigt fin människa. Mm. Men det är också en sån vanlig grej att göra liksom. Det är lite klischéartat ändå liksom. De hade kunnat ta det steget längre. Jo, det hade de. Mm, ja, precis. Och det är det jag känner är synd. Även fast det här, jag tycker ändå vinterdelen är en av mina favoritdelar i spelet. Men jag känner liksom att det är synd att de inte tog steget längre. Och faktiskt gjorde liksom att du får faktiskt, det här har du gjort liksom. Och nu får du stå för det. Liksom. Så det är lite synd. Det har varit coolt, men samtidigt kan man ju säga så. Det finns ju massa olika saker. Man har kunnat säga, kunna gå på ett annat sätt i allting egentligen. Jo, precis. Det kan man ju alltid säga. Men det här är så... Det hade varit synd ifall Naughty Dog hade tänkt att göra en sån grej. Men inte riktigt vågat. Nej, då hade jag känt att ja, men det var jävligt tråkigt. Jo, men jag känner ändå att det är liksom att det här ändå... Alltså, zombiespel och sånt, liksom, vi har sett det förut, liksom. Vi liksom, den liksom uppenbarelsen du får när du vet vem David är, till att gå, att du får faktiskt se hur de håller på, liksom, det hade kunnat bli så himla bra bara. Det liksom, jag känner att det är synd att de inte gjorde det. Så jag säger. Även fast jag tycker om det. David var en ganska cool karaktär ändå, tycker jag. Jag tycker den, när man är instängd med honom där och man ska liksom försöka knife honom, det var en väldigt nervkittlande strid, så att säga. Ja, jag gillar det. Jag tänkte när jag kom in, jag bara, åh, här ligger glas och sånt på golvet. Jag, jag tänkte, nu kommer det komma in massa gubbar och så måste jag akta på mig. Men så var det bara han. Man ska ju bara försöka smyga sig runt honom och knivhugga honom. Men sen så börjar han själv smyga och då dyker han inte upp på den här listen mode-grejen. Så att man visste att han var någonstans men inte riktigt var han var alltid. Och det gjorde mig väldigt nervös för det tillfället. Jag gillar det verkligen. Jag hade ingenting emot den boss-striden så att säga. Även det var liksom en sån här boss done right. Det är ju ingen riktig boss egentligen. Även fast jag känner att det kanske hade räckt att bara stabba honom en gång. Att man verkligen kom på honom på en gång. Nej, jag känner inte det. För att då hade det varit slut där. Liksom. Det starkaste för mig med den striden var när jag insåg liksom att efter två gånger så började han använda mina knep mot mig. Och det var läskigt. Alltså, jag vet inte, jag tyckte han var ändå så pass rörlig hela tiden. Så jag såg honom nästan hela tiden ändå. Fan, det gjorde inte jag. Alltså, nej, det gjorde jag. Det var det. Så att han började smyga, men det var sällan han var still. Liksom. Jag tyckte se honom när jag satt och satte mig och lyssnade någonstans. Han rörde sig kanske en eller två gånger på de liksom fem minuterna. Jag gick runt och letade efter honom. Oj, nej. Det var kanske någon gång han liksom satt still, men då hade jag så bra överblick på honom redan. Så att det var liksom... Oj, synd.
Dock var han ju mer... Han... Verkligen såhär 5 minuter och verkligen var i helvete ja, okay. Ja, men då kan jag ju förstå. Så hade inte jag. Nej, men det var jävligt coolt. Det var verkligen så nervigt. Verkligen. Och den scenen när hon till slut har ihjäl honom. Ja. Också en väldigt stark scen. För alltså, hon lyckas få tag i den här typ macheten eller vad det är. Ja. För att han sitter på henne ungefär. Och det är här den här våldtäkten liksom hintas. Och han säger ju, du kan ju testa, you can try to beg eller vad det är han säger. Ja. Och så, men hon lyckas bara till slut få tag på den här macheten och slå han i ansiktet, sätter sig på honom och hon bara hugger honom i huvudet. Säkert 20 gånger och bara skriker. Och det sprutar blod. Ja. Fast det är väldigt, musiken blir väldigt så här, nästan sorglig och vacker. Ja. Och Joel kommer inrusande och tar tag i henne och hon bara släpp mig. Han bara, det är jag liksom. Titta på mig, det är jag. Och så hon är liksom helt nedblodad och hon lyckas få fram orden han försökte och så bryter hon ihop ungefär. Mm. Och så försvinner allt ljud utom musiken och man ser att han säger någonting till henne fast man vet inte vad han säger och det spelar ingen roll. Det var bara liksom, jag bara tyckte så synd om henne där. Mm. Och bara den händes liksom, jag tror säkert att liksom det han försökte göra och att hon liksom bara brutalt liksom bara slicea sönder honom liksom. Det tog ju på, vilket man ser i nästa del av spelet. Men här tar vi en paus för att jag behöver mer vatten. Så det var ju efter den här scenen med det här brutala våldet när hon verkligen köttar upp hela hans ansikte. Och också återigen, man får aldrig se hur han ser ut efteråt. Man ser att hon, man får se det nästan ur hans perspektiv när hon tar den här yxan, eller ja, macheten, och hugger som en idiot i huvudet på han. Och man kan liksom föreställa sig att hans huvud består av stora köttslamsor. Men man får inte se det heller. Det är återigen det här med att det är väldigt smakfullt hanterat, att det är liksom, det är inte där för att chocka. Och det är också det här för att när Joel vaknar och hon är borta så får han ju tag på två av de här Hunters jägarna och förhör dem för att få reda på var Ellie är någonstans. Det är också en väldigt kraftfull scen för att han... Nu är det verkligen bara, det här är allvar liksom. Alltså, nu jävlar, ni har tagit min vän. Ni ska leda mig till henne. Så han sätter, jag vet inte vad det är, om det är knivar i benen eller någonting på honom. Och lyckas tvinga honom att rita ut på en karta vart de håller henne. Och han säger ungefär, ja han är Davids, eller hon är Davids nyaste kelgris. Mm. Och bara, det låter bara så hemskt. Jag bara tänker mig hans situation som inte riktigt vet vad han är och får höra det liksom, att han har blivit, att Ellie har blivit någons kelgris. Då är det verkligen fy fan. Så han stryper ihjäl honom och så säger en annan killen bara, ditt monster, han sa vad du ville bla bla. Jag tycker aldrig säga någonting. Och han bara, men det är lugnt, jag tror på honom. Och så skjuter han ihjäl honom. Och det är också en scen som hade kunnat vara hur brutal och blodig och bara gory som helst, fast den är aldrig det heller.
Nej. Och det är det coola med den här scenen är att det slutar liksom inte med att Joel kommer in och räddar dagen, utan hon räddar sig själv. Mm. Och det är en väldigt rolig detalj. Så efter den här scenen när hon har dödat Joel så står det liksom, skärmen blir svart och så står det vår. Man får se ur Ellies perspektiv, hon tittar på en målning eller någon typ någon inristning på en mur eller någonting av en hjort. Tänkte du på det? Nej, det var faktiskt inget jag tänkte på. För att det är det första man får se när efter när själva vårdelen börjar, att hon tittar på en bild av en hjort och ser väldigt ledsen ut. Om man bara tänker att förra delen började med en hjort. Och om det inte vore för den hjorten så hade hon aldrig träffat David. Ah, nej, faktiskt inte tänkte på. Jag tyckte det var väldigt snyggt gjort. Ja, alltså. Men det är verkligen, verkligen liksom. Och det är också en sån grej som de inte slänger i ansiktet. Att hon börjar inte prata om vad som hade hänt. Utan det är bara, hon tittar på en bild av en hjort och det går över till Joel igen. Mm. Så den kopplingen får man liksom göra själv. Här märker man, det här är första gången i spelet som Joel är väldigt, han är väldigt munter. Han pratar med henne om all möjlig skit och hon svarar inte. Och sen så liksom, det är också en cool grej för att hon svarar inte på vad han säger. Och till slut så, jag som spelare vänder mig om för att titta på varför svarar hon inte när jag pratar med henne. Så kan man trycka på trekant så här så ser man, eller jag pratar med dig liksom. Jag fick ett sms. Eller jag pratar med dig, säger hon. Han. Och hon bara, ja, förlåt, jag är bara borta. Så här. Man märker att någonting är fel med henne. Mm. Kanske för att hon såg den där hjorten och liksom blev påmind av det. Eller, men kanske också för att hon känner på sig att den här resan snart är slut. Och att hon kanske känner på sig att hon kanske inte kommer överleva det här mötet med eldflugorna liksom, för att få det vaccinet. Ja, där kände jag bara nog att med tanke på vad som hade hänt så var det nog bara att hon liksom... Ja, det är möjligt. Ja. Det kan vara vad som helst. Jag vet inte, när Sebbe spelade så... Sebbe är min och Jimmys kompis. Och när han spelade så gjorde han en koppling liksom att hon kanske redan känner på sig det liksom att för att jag ska liksom kunna göra vad jag ska göra och bli liksom ett botemed för mänskligheten så kommer jag få offra väldigt mycket. Ja, det vet inte om jag någonsin riktigt kände det så, för att hon verkar vara ganska på ändå att hon liksom, ja, men vi ska dit, allt blir bra och sen så kan vi be oss vart vi vill, vi två. Mm. Det sa hon väldigt mycket liksom, att hon bara, ja, men vad ska vi göra den här klart liksom. Så ja, där ser man ju, där är det de, reagerar jag också på. Ja, där har de ju gått i den relationen, Ellie och Joel liksom, att de är kompisar liksom. Och han har väldigt, han har säkert liksom, han känner sig säkert som en pappa till henne. Det är något som Ellie liksom har saknat, det är ju det, att hon har ju saknat familj. Och hon känner nog någon sån sorts tröst i Joel liksom. Jag såg det aldrig som att hon var liksom hans nya dotter. Det gjorde jag inte. Alltså det är omöjligt att inte göra kopplingarna liksom, men samtidigt så känner jag att även ifall man ersätter sin unge på det sättet liksom, att han fick ett förhållande till den här tjejen. Mm. Och hon blev en vän och liksom en trygghet för honom precis som han var för henne. Ja, men det är något som vi återkommer till när vi diskuterar om slutet sen. Ja. Där, det är det. Men det är alltså det är så fruktansvärt snyggt den här delen efter vinterdelen, att hon är liksom, det är så tydligt att hon är nedstämd. Mm. Det är väldigt lugnt, det är liksom, man bara går och man tittar på saker och det är liksom inga fiender någonstans, och det blir absolut tydligast, och det här kommer jag aldrig glömma, för att man ska liksom skjuta upp henne, hjälpa henne upp till kanten så att hon kan skjuta ner stegen till dig så att du kan komma upp också, och det har man gjort säkert 30 gånger genom spelet. Mm. Så man ställer sig där och ska hjälpa henne upp, så man ställer sig liksom med händerna ihop så här så att hon ska kunna sätta foten, och så säger han, ja, kom igen Ellie. Men hon kommer inte. Hon dyker inte upp, och det tyckte jag var så jävla snyggt gjort, för att Naughty Dog använder liksom ett spelmoment, så här gameplay-mekaniskt moment som vi har liksom blivit så vana vid det här laget, och använder det för att berätta liksom vart Ellie befinner sig just nu. Mm. Och han liksom
han reagerar på samma sätt som mig, liksom, att han är beredd på att hon ska sätta foten i hans händer så att hon kan skjutas upp. Men han tittar upp och eller vad gör du liksom, hur är det med dig? Och hon viftar bort det snabbt också, men så, till slut hon bara, ja, jag kommer. Så skjuter man upp henne och så ska hon sätta ner stegen. Och så ser man att hon ser någonting och hon blir jätteexalterad. Hon bara, Joel, what? Och så börjar hon springa. Så man släpper ner stegen bara, man får lyfta upp den, sätta upp den, titta upp och klättra upp. Och så ser man att hon bara, du måste se detta, Joel. Och han bara, vad? Så man börjar springa efter den och man ser liksom ut genom fönstret. Men man missar det hela tiden. Precis, så att man ser inte riktigt vad det är som går förbi. Och hon bara, kom igen, skynda. Så man springer och man vill verkligen se vad det är för någonting. Och så är det en jävla giraff. Mm. Det var en bra scen. Det är en av mina absoluta favoritdelar i spelet. Alltså, så man går fram till den här giraffen och klappar på den. Och man säger, kom hit. Och hon bara, ska vi inte iväg den? Han bara, nej då, det är lugnt. Så klappar hon den och så går den iväg. Och så springer han vidare för att få se den liksom ännu bättre. Och så går man upp och ser att det är säkert 8 giraffer. Alltså en hel familj giraffer. Mm. Som bara promenerar genom staden. Och hon ställer sig där liksom och bara glor som ett fån. Och så ställer man sig bredvid henne och så säger man typ, är det här vad du hoppades på? Och hon säger, det har liksom sina fördelar och nackdelar, men man kan inte klaga på utsikten. Och det säger hon i början av spelet också. Mm. Det är så här mysig musik och man står där och liksom, det är fint väder och girafferna står där nere. Det är en väldigt vacker bild av det hela. Mm. Vad är en sån här del som är lugn som var bra gjord? Ja, och jag stod där och glodde på de här satans girafferna i en kvart. Jag skojar inte, alltså minst en kvart. Ja. För att jag hade inte hjärta att dra ut henne, liksom bara dra in henne i verkligheten igen. När hon liksom så tydligt bara hade glömt bort alla sina bekymmer och liksom var så fascinerad av att se ett så här liksom stort, magnifikt djur. Och då känner man att då har man lyckats liksom med att sälja en karaktär till en spelare. Liksom när jag vet att det börjar ett spel, jag kan gå därifrån när jag vill, men jag har inte hjärta liksom att bara säga att nej, men nu skiter vi de här jävla girafferna, nu går vi vidare och dödar folk. Då kommer vi till slutet då. Hur kände du när vi får veta att viruset i Ellies hjärna har, det är fortfarande där. Det har tagit över hennes hjärna, men det har muterat. Så att, ja, precis. Det är en svamp som växer i hjärnan. Ja, men det har muterat så att hon, så att liksom att de måste liksom, ja, i princip skära ut hjärnan för att få veta liksom vad exakt det är som har hänt. Ja. Och Joel är liksom upprörd och han liksom bara, nej, liksom, jag vill se henne, jag måste få träffa henne. Och de liksom bara, nej liksom. Och sen bestämmer han sig för att ta till med våld. För att han måste komma fram till Ellie. Hur kände du då? Alltså det var första gången i spelet som jag verkligen körde väldigt aggressivt. Alltså jag försökte inte ens smyga mig fram, utan jag mördade allt jag såg. Inte för att det är vad jag hade gjort personligen själv kanske, men för att jag kände liksom att det var den här karaktären hade gjort. Men så hur tog du ställning till Joels liksom, att han gjorde det där? Vad kände du liksom då liksom? Men så det viktiga med den här scenen är att innan den här scenen så tror man att Ellie drunknar. Ja. För att man ska försöka gå över man ska komma över en stor liksom flod med vatten ungefär. Och går på en buss och den rasar och Ellie försöker rädda en, men vi båda hamnar i vattnet och hon kan inte simma och man tror att hon har drunknat, eller han tror att hon har drunknat. Så att man försöker liksom, man gör hjärt- och lungräddning. Och då kommer 2 soldater och säger, jag är upp med händerna. Men han skiter ut, han fortsätter ju försöka rädda henne. Och så slår de ner honom. Och sen vaknar man upp hemma hos eldflugorna. Och så säger de bara att, ja, men hon är inte ditt problem längre. De ser ju henne fortfarande som en produkt. Ja, liksom, alltså. Hon ja, Marlene, alltså. Ja, hon har ju en relation. Liksom att det är ju hemskt. Alltså, det är ju min väns dotter. Och precis. Och jag är liksom ledsen att det, men samtidigt, det är, liksom, det är större än mig, ja, och ja. Ellie. Där kan vara mänsklighetens räddning. Men det bara är liksom att sist Joel såg Ellie så var hon medvetslös och han visste inte om hon skulle överleva. Och sen i nästa sekund så ligger hon på operationsbordet och han kommer aldrig få se henne igen. Mm.
Och det var det liksom, det var så, det var också en sån snygg grej de gjorde liksom, att han fick aldrig någon chans att säga hejdå. Eller han fick inte ens chans att reagera. Men du gav dig helt in i karaktären Joel. Du var liksom bara, ja, fuck this, det gjorde jag från första början. Jag förstod ju att det här kommer hända, och jag var liksom bara så här, nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Jag var också liksom, det måste finnas något annat sätt. Du måste kunna prata till det här. Det måste gå på något sätt. Så jag kände liksom på en gång, för jag förstod ju vilken vändning det skulle ta. Och liksom, ja, man visste att det inte bara var att man skulle gå fram och nej, så ta lite blodprov, nej, och sen så går de hem och lever lyckliga alla sina dagar. Nej, precis. Men liksom, jag var verkligen så här, nej, vi kan liksom inte, det här är människans chans till, det här är liksom vår chans liksom. Det måste finnas något mer rationellt. Du måste liksom kunna liksom prata, diskutera fram det liksom. Men Joel är Joel, och han liksom tog till våld istället. Men där kände jag att jag verkligen separerade mig från Joel, för att liksom, jag vet ju inte själv hur jag hade gjort det liksom. Som att det var en Facebookgrupp jag är medlem i, där var det en som ställde en väldigt bra fråga: förtjänade mänskligheten att räddas som den såg ut? Och jag sa, ja, det gör den, men inte till bekostnad på Ellie. Och det är helt av mina själviska anledningar liksom, för det är det Joel gör här. Han gör en självisk anledning, det, han tänker helt verkligen på sig själv här, och han, helt... ja, och han verkligen slaktar varenda jävel på det där stället i princip. Och då, hur gjorde du när du kom fram till operationsbordet? När hon ligger där och doktorn står där med skalpellen mot din... Jag stod och väntade först på att få se, liksom, finns det något, hur kan jag göra här? Men till slut så blev det klart för mig att han kommer liksom inte att... Nej. Han kommer inte låta mig ta henne utan att... Jag försökte gå förbi honom och putta mig förbi och ta Ellie ändå, liksom, men sen sköt jag honom i huvudet. Ja, jag sköt han också. Ja. Sköt du de andra två doktorerna? Nej, det gjorde jag inte. Sebbe gjorde det. Utan att blinka med shotgun. Han gick in där och bara puff, puff, puff. Ja, det gjorde inte jag. Jag sa det. Jag tänkte liksom att ena killen hotar mig med skalpell, han dör. De andra två står bara liksom och är jätterädda. Precis, men där kände jag verkligen hur jag separerade mig själv från Joel. För att liksom det här var... Det var för extremt, helt enkelt. Jag kände liksom att det här... Jag är inte med Joel på den här delen. Ja, men jag har aldrig sett mig som Joel. Det är en upplevelse som en film. Men som betraktare, för att, så känner jag att jag tycker inte om det Joel gör. Jag måste ju göra det för att jag spelar, men jag var inte med på Joels not. Jag tyckte att det var fel. Ja, men det är ju fel, och det är som är så coolt med det, tycker jag, för att det är liksom... Jag hoppades verkligen inte att det skulle få ett lyckligt slut, och jag trodde aldrig att det skulle bli det heller. Nej. Jag var ju med inställd på att någon av dem kommer liksom, när det här spelet är slut så kommer någon av dem vara döda. Eller död. Och det är ju hela den här skillnaden också liksom, att jag tror att det är väldigt avsiktligt det här liksom, att hon var på väg att drunkna där. Att det liksom inte var så att de kom fram och de sa typ att men nu tar vi henne, och han säger liksom lycka till och bla bla. Så, utan det var att alltså, han blev berövad henne liksom. Jag tror han fick panik helt enkelt. Det var liksom bara... Jag kan inte tänka mig liksom att bara gå härifrån utan att liksom ha fått se henne en gång till i alla fall. Jag kan inte tänka mig att bara lämna henne. Och det sista minnet jag har av henne är liksom att hon har hela lungorna fulla av vatten. Nej, precis. Och det finns ju liksom ingen... Inte för mig i alla fall. Det finns ingen tvivel om att det han gjorde i slutet var en väldigt självisk handling. Nej, det var ju även helt... Man kan ju liksom försvara det för liksom att men hon är bara en flicka, bla bla. Men jag tror ändå att någonstans hon är beredd på att göra vad som krävs. Ja. Det märkte man ju av sen i slutskedet. Sak jag ville bara nämna var... När man tar tag i Ellie, när man får Ellie och man ska springa ut med henne, så man blir jagad. Och jag visste inte riktigt vart jag skulle ta vägen. Så jag blir fast. Jag blir omringad. Och spelet bryter som om det vore en cutscene. Inte en vanlig dödsanimation, utan en cutscene. Det känns som det. För att jag blir nedputtad på marken. En vakt ställer sig foten på mitt bröst och skjuter mig i huvudet med en AK. Och skärmen blir svart.
Och jag var liksom bara, jag var ju så inne i det liksom, shit liksom, jag bara, va? Vad händer nu? Vad händer nu? Jag bara, shit, vad, Ellie kommer dö och Joel är död. Jag bara helt såhär, och sen så fick jag ju börja om den. Departed style typ. Jo, men sen sen har sett Departed. Jag har sett den och typ sovit genom hela filmen. Jag okay, men i alla fall, verkligen. Bara ställde sig och bröstet sköt mig i huvudet. Och det var liksom bara så här. Och skärmen blev bara svart och jag var liksom bara så här, va? Jag dog. Jag dog. Och jag trodde det var tanken. Jag tänkte liksom shit liksom. Och så nu tänkte jag, vad kommer liksom bli aftermath av det här då liksom? Hur kommer liksom, vad händer med Ellie? Hon kommer dö. Vad liksom har hänt liksom? Men sen så fick jag ju börja om den sektionen. Så det var lite synd. Det hade varit ganska spännande om det hade slutat så. Men ja, alltså det hade varit coolt så sätt, alltså att de hade vågat göra en sån sak, men jag vet inte om jag hade gillat det mer än vad jag gillar slutet som det är nu. För jag gillar slutet som det är nu också, men då just i det liksom, när jag var inne i det, jag var liksom helt, jag var helt som bara, va? Jag hade velat se det min då. Jag hade velat se min min då, ja, fy fan. Du vet, mina ögon var stora som tallrikar, munnen var ett enda jävla hål, hakan ner i golvet någonstans, ja, helt, men det var ett synd. Så man kommer in i den här hissen och så kommer man ut på bottenvåningen och där står Marlene med en pistol och hon gör ju liksom ett ganska strong case liksom att kan inte rädda henne liksom. Hur lång tid tar det innan hon blir söndersliten av ett gäng klickare? Ja. Eller om det liksom, om hon inte har blivit våldtagen och mördad först. Mm. Och han säger bara att det är inte ditt beslut, du får inte ta det beslutet. Nej. Hon sa, alltså hon liksom sänker pistolen och säger att du kan fortfarande göra det rätta här, hon kommer inte känna någonting för att hon är fortfarande nedsövd. Ja. Och där byter det scen och man ser honom köra iväg i sin bil och tanken flyger igenom huvudet liksom att han kanske lämnar henne där, men det blir snabbt klart för henne att hon ligger i baksätet. Ja. Och det han säger nu var verkligen ännu mer hjärtskärande för mig än vad det varit om det var mer hjärtskärande det han sa nu än om någon av dem hade dött. Han säger liksom att de hade massor av immuna människor där och inget av grejerna de har gjort har funkat, de har slutat leta efter ett botemedel. Så han ljuger rätt i ansiktet. Och man ser liksom hur besviken hon blir och liksom hon typ kryper ihop där i baksätet, bara det är helt tyst. Och då får man se att han har liksom skjutit Marlene då, slängt in Ellie i bilen och så går tillbaka till henne där hon ligger där liksom, håller sig för magen och bara typ ber för sitt liv, bara snälla låt mig gå. Och han säger bara, du hade bara liksom jagat henne och så skjuter han henne i huvudet. Ja. Där kände jag verkligen så stor avsmak för Joel. Ja, men det är ju meningen också. Ja, jo, säkert, men jag kände det är bara en väldigt stark scen, alltså jag gillar ändå det liksom verkligen, det typ att han bara, det var en jävligt cool scen tycker jag. Ja, du är helt med på det, man behöver inte gilla den personen man spelar, för det är det något som jag tror att många spelskapare är liksom, de är rädda för att göra karaktär när du spelar till någon form av personlighet, för att om inte du kan känna med den här personen så kommer inte du vilja spela det. Jag gillar Joel som karaktär. Hade jag varit en del av den världen så hade jag inte ställt mig bakom honom. Nej. Jag gillar honom som karaktär. Alltså, liksom. Joel som karaktär kan vi säga är bra, men alltså, jag gillar inte Joel. Det är ett jävla svin. Det är verkligen en väldigt egoistisk grej han gör. Särskilt med tanke på hur det avslutas i spelet. Det tycker jag är jävligt bra att det slutar liksom inte på det, utan man får spela lite till. Ja. Och det är en väldigt, väldigt cool touch på det, att man får spela som Ellie. Ja, igen, ja. Och allting är väldigt fint, man är i skogen liksom. Och där tänkte jag när jag fick spela som Ellie, jag bara, nu kommer hon få reda på det, och hon kommer typ, att det vi såg av Ellie under vintern var att hon är en bättre mördarmaskin än Joel. Bättre än vad man tror i alla fall. Alltså, hon kommer med sin kniv och liksom bara. Ja, men hon stäbbar klickers med sin jävla OP-kniv. Hon hade jävla OP-rifle liksom. Det tog jag så här. Hon har varit med Joel hela tiden. Hon var lite sen när de började döda tillsammans. Hon var liksom, vad håller på med typ? Vad äckligt. Och sen liksom, och nu krävs det. Hon har varit med Joel hela tiden. Det är så här Joel hanterar det. Hon är ett barn. Hon ser det här och hon tar efter det. Så såg jag det. Men jag var helt säker, hon kommer få reda på vad han har gjort och hon kommer bli så arg så jag kommer säkert få döda honom.
Så tänkte jag först. Nu är jag glad att inte det hände, för att det hade inte varit så bra. Liksom, men det var det jag tänkte. Nu kommer jag få hoppa på honom och typ slicea, för att jag kommer få reda på det och hon kommer bli arg liksom. Det jag tog ifrån det här lilla, det är bara väldigt litet. Du kan säkert gå igenom det på 40 sekunder. Mm. Men man går liksom igenom, och hon pratar inte alls mycket. Han pratar hela tiden. Han säger liksom att han blir nostalgisk och pratar om att Sarah och jag brukade ta såna här hikes liksom, och det var väldigt kul. Jag tror att ni hade gillat varandra väldigt mycket, och jag vet att hon hade gillat dig. Och det är första gången jag verkligen pratar om henne. Det är första gången han tar upp Sarah utan att bli frågad. Så man vet liksom att Ellie betyder väldigt mycket för honom, och han är väldigt trygg med henne. Men samtidigt vet man att hon är fortfarande det här liksom sinnestillståndet att liksom allting var liksom förgäves, att liksom det bringar ingenting. Och i och med att vi som spelare vet att han har ljugit för henne och har förmodligen dåligt samvete, liksom det här typ glada smileet han drar på, det känns nästan lite så här falskt liksom. Och bara rent gameplaymässigt, man är åter tillbaka på det här liksom att man hjälper varandra över staket och man boostar upp varandra över kanter och grejer, och det liksom visar sig jävla tydligt att det här är vad vi har gjort från första början. Vi är på ruta 1 igen. Det är liksom allting vi har kämpat för, det är liksom det blev ingenting av det liksom. Och så kommer man upp där och så berättar hon då liksom att vänta Joel, jag vill bara berätta en sak. Och så berättar hon om när hon blev biten. Så berättar hon att hennes bästa vän var med, Riley. Och det är ingenting som hon någonsin har tagit upp förut, utan det är första gången man får liksom reda på att hon hade en vän som heter Riley. Och hon sa att Riley blev också biten. Och att då sa hon liksom att vi, fuck it, liksom, vi är galna tillsammans och liksom vi väntar ut det. Men hon dog och Ellie överlevde. Och sen Tess och Sam. Och så sa hon att jag väntar fortfarande på min tur. Mm. Och då inser man liksom att hon har liksom varit beredd på att dö av en liksom... Alltså, det är också en sån sak när man vet liksom att man har räddat henne. Hon är bara ett litet barn, hon ska inte behöva dö. Då får man reda på liksom att hon är beredd att dö. Hon liksom väntar på sin tur. Mm. Hon ser liksom inte mycket kvar att leva för. Och då säger han liksom att inget av det där var ditt fel. Och att jag kämpade också väldigt länge med att vara en överlevare. Och du måste hitta någonting att slåss för. Och då släpper hon bomben och säger liksom bara att svär till mig att allt du har sagt till mig är sant. Och han bara stirrar henne rätt i ögonen och säger bara, jag svär. Och så säger hon okej, och så är det slut. Jag tror ju att hon vet att han ljuger. Alltså om hon inte var misstänksam så hade hon inte ens frågat en andra gång. Nej, men jag tror att hon vet att han ljuger. Men han säger liksom, när han säger liksom I swear liksom. Då tror jag hon liksom bara... Ja, men då får det vara liksom, för att... Ja, jag tror liksom som att det här är din sista chans att berätta liksom någonting. Ifall det är någonting du vill berätta, det här är din sista chans. Mm. Och det du säger nu, det är vad jag kommer tro på. Mm. Men jag tror fortfarande att hon liksom ändå är liksom, men... Mm. Samtidigt så, det här... Ellie har ju ändå fått någonting här som hon aldrig har haft med Joel. Och det är där jag återkommer till den här familjeaspekten. Joel har liksom blivit... hennes familj, alltså de är som en familj, och det är det hon aldrig haft det. Hon är liksom, hon har blivit liksom uppfostrad i det här hemska liksom stället, och hennes mamma dog liksom tidigt, och hon har inte haft någon på det sättet. Joel har verkligen varit där för henne hela tiden. Ja. Och så det är kanske därför hon tänker ändå det i slutet också, att liksom att även fast hon misstänker liksom att han ljuger, så känner liksom att han gjorde det för henne. Och då kanske hon ser förbi det. Mm. Ja, det är absolut en möjlighet. Mm. Och det här du säger liksom att han är hennes familj. Och hon är hans familj. Mm. Jag köper det helt och hållet. Mm. Det jag inte är liksom lika så angelägen med att... Det är liksom att hon skulle vara hans nya dotter. Jag bara tycker det låter så...
Alltså jag ser ändå liksom, med tanke på hur Joel är så himla glad och munter där i slut liksom, att inte för att han liksom kanske ser liksom så att åh, jag har fått mitt barn tillbaka, utan mer liksom att han har fått någon han bryr sig om och kan ta hand om liksom, att Ja, jo, men det ja. men det är samma sak som henne liksom, att hon har Ja. tagit hand om honom precis lika mycket som Ja, men på han har sätt och tagit. vis så har han liksom fått en ny dotter och hon har fått en far liksom, inte för att han liksom kanske säger åh, jag har fått min dotter tillbaka, utan men de har båda fått någonting de har saknat tidigare. Jag tycker deras förhållande påminner lite om Nathan och Sullivans förhållande i Uncharted. För att Sullivan är ju liksom, alltså nu är det ju väldigt olika givetvis, men alltså om du tänker på vad de är för varandra. Att Sullivan är liksom en fadersfigur. Och Nathan är liksom en son som han aldrig haft. Jo, men precis, de är liksom varandras allt vid den tidpunkten i spelet. Och ja, väldigt omtumlande. För att bara väldigt, väldigt hemskt slut när man egentligen tänker efter liksom. Ja, men det var ju lite liksom. Det var inte jättehappy ending heller. Det gav ju en bitter eftersmak. Så, men vad tyckte du om spelet helt i övrigt sådär? Alltså, när jag spelade Bioshock Infinite i mars så tyckte jag att det var ett väldigt speciellt spel, och jag kände liksom att jag har svårt att se att någonting i år kommer liksom bli lika slagkraftigt för mig personligen. Och så spelade jag om Bioshock Infinite två, tre gånger till, och liksom man börjar liksom inse att det finns problem. Jag har spelat Last of Us, jag är inne på min fjärde runda, och jag tycker precis lika bra om det nu som jag gjorde första gången. Jag ser verkligen mer eller mindre problem med spelet nu. Och det här är bara, alltså, ta Pong fram till The Last of Us. Alltså, The Last of Us är liksom testament till vad spelmediet har blivit och vad det kan vara. Och det är liksom, The Last of Us är i stor utsträckning allt jag vill ha av ett spel eller av en berättelse överhuvudtaget, oavsett medium. Och det är den självklaraste tian jag har satt på ett spel sedan Metroid Prime 2003. Ja. För mig, jag tror att där The Last of Us brister för mig, det är när det fortfarande går efter samma regler som ett spel bör, inom situationstecken, göra. Det är då det blir som störst problem för mig. För att det jag har tänkt på tidigare är att för att riktigt, nu vet jag, det är många som har liksom jämfört det här spelet med The Road liksom, och det är tydliga influenser därifrån. Jag tror att för att gå vidare så måste man måste få dödandet att bli viktigt. Alltså att det måste betyda någonting. För nu är det är liksom, ett vanligt spel är det är fiender, de ska dö, slut. Till stor del är det ju så i Last of Us också. Det är liksom, det är fiender där, de ska dö, slut liksom. Och jag känner att kan man få så att när du faktiskt tar någons liv i ett storydrivet spel och göra det viktigt, liksom att du får känna liksom att vad du har gjort, då tror jag att vi har brytit ny mark. Om vi tänker, vi tar Walking Dead som exempel. Till exempel, ta det med de, ja, spoiler för Walking Dead om inte du har spelat det. Ta episod 2 där med de där två bröderna i bondgården. Du dödar den första. Eller hur? I ren liksom ilska. Liksom bara liksom avviktsvin, ja. Och du får se hur Clementine reagerar. Då blir det viktigt helt plötsligt. Du bara insåg, shit, vad gjorde jag här? Och jag tänkte liksom inte. Och den andra skonar du. Jag i det läget hade inte samma grej, utan jag var liksom så här, jag tänker inte sjunka på samma nivå. Jag tänker inte döda dig bara för att du tänkte göra det mot oss liksom. Men där har du ju fått, nu är Walking Dead ett väldigt annorlunda spel från Last of Us sett till liksom hur du spelar det. Men ändå, det ska inte vara omöjligt att ändå försöka göra det ett mer traditionellt spel som så. Nu har jag ju Last of Us massa bra grejer, men jag tror det här, och det här gäller inte bara Last of Us, det här gäller även Bioshock Infinite och massa andra spel. Just det, att jag tror Det att kan man väl säga om alla spel, nästan jo, i så fall. men vi börjar komma till den punkten där
spel börjar hamna närmre, liksom att man försöker hamna närmare någon sorts verklighet, och då tror jag då uppstår ju nya problem. För ju liksom ju närmare verkligt ett spel blir, då är det också större chans att du tas ut ur den illusionen när någonting bryter mot verkligheten. Mm. Så att nu hade inte jag problem med stilen i Last of Us, men jag tror att det är liksom nästa steg, att spel måste gå överhuvudtaget. Men nu säger jag inte att alla spel måste göra det, för att det finns ju alla möjliga olika spel, men liksom just för ett storydrivet. Du har absolut en poäng där. Och det hade ju varit hur coolt som helst ifall man lyckas göra det på ett bra sätt. Jag känner bara att en sån grej gör inte att Last of Us sämre för mig personligen, för att alltså man kan komma på massa saker med det här spelet som kunde ha gjorts bättre eller bla bla, liksom, som man känner liksom blir ett problem för det. En av sakerna är liksom det här med AI och hur den reagerar eller inte reagerar på varandra, och det kan, som du nämner nu med detta, men så fort jag kommer på någonting som man liksom kan klassificera som ett problem i det här spelet, så försöker jag komma på, finns det något spel som gjort det bättre? Och väldigt få gånger så är svaret på den frågan ja. Och det säger rätt mycket om det här spelet för mig. Liksom att det är klart att man blir mer kritisk till ett sånt här spel när det försöker göra så mycket. Jag tror när man liksom, jag tror också när de liksom, för något drag är bra på liksom berätta historier, just när du kommer till den nivån där det blir så, som i början med intro liksom, jag snabbt hoppar liksom in i karaktären Sarah liksom, och jag reagerar utifrån det, men då är det också större chans att det är lätt att komma ur det också om någonting bryter. Och jag känner bara att ja, men alltså jag känner bara liksom att Last of Us är ett spel, men det är så mycket mer än ett spel också. Det är liksom det är en väldigt speciell upplevelse oavsett medium. Och när jag liksom funderar på andra spel den här generationen som har liksom som har berört mig på det här sättet eller liksom gjort ett så här stort intryck på mig, så tittar jag på min spelhylla så här, och jag kan säga att ja, Red Dead Redemption är där uppe. Och första Bioshock kanske. Skulle du säga att The Last of Us är generationens bästa spel? Det är lite tidigt att säga det riktigt än. Men bara det nu är liksom. Där uppe, alltså, ja. Det är där uppe alltså, utan problem. Särskilt för mig personligen. För att... Ja, men precis. Jag kan ju bara tala för mig själv. Men för mig är det där uppe. Det är absolut i den diskussionen. Det är liksom, det är tillsammans med Bioshock, första Bioshock och Red Dead Redemption och GTA 4 och de här spelen liksom. Mass Effect 2 och de här. Men alltså... Det här spelet gör så mycket saker bra och så mycket saker rätt, och det liksom, det hade en sån enorm impact på mig att det är svårt att blunda för det. Ja. Jag, alltså som det ser ut nu så att nej, skulle jag svara på den frågan. Men jag är också ganska klart för mig, alltså jag har fortfarande, jag har ett spel, jag skulle kunna säga nu liksom så här, det här är generationens spel fram tills nu fortfarande. Och det är för mig är det Super Mario Galaxy. Och det är inte alls... Jag har inte liksom spelat något spel som jag tycker bättre om än Super Mario Galaxy. Jag tycker att Super Mario Galaxy är det bästa spel som jag gjort. Men bara sett till spel så är det hur jävla bra som helst. Ja, jo. Last of Us tycker jag är väldigt bra. Jag tycker Last of Us är väldigt bra. De problemen jag har med det... de problemen som jag har med det är ju liksom sådana problem som jag har liksom nämnt. Men samtidigt så står inte de i vägen för att jag ska tycka att det är dåligt. För det är inget dåligt spel. Last of Us är väldigt, väldigt bra. Och om jag känner dig rätt så är inte de problemen du har sagt är liksom inte exklusiva för det här spelet. Nej, precis. Det är de inte. Verkligen inte. Det är de inte. Jag skulle nog kunna säga att Last of Us är det bästa jag spelat i år hittills. Ja, men det är garanterat för mig. Och det, en annan sak jag kan säga garanterat är att det är absolut det bästa PlayStation 3-exklusiva spelet. Och det tycker jag är Journey. Jag har väldigt svårt att se förbi Journey. Alltså. Jag tycker det är ett fantastiskt spel. Nej, inte för mig. Men, Jag tyckte Journey, på den tiden Journey, med musiken, den lilla tiden som fanns med. Jag vet inte, det var bara liksom, det var en fullträff helt enkelt för mig när jag spelade Journey. Så här, men vi båda... Om du spelade Journey. Ja.
Det var epic. Men nu har vi hållit på väldigt länge här. Och vi båda gillar det här. Nämna, musiken är jävligt bra i det här spelet alltså. Ja, där är den. Där. Menar, det är inte så mycket mer man kan säga. Det är liksom väldigt, väldigt speciellt sound. Och det är typ försiktiga gitarrer och liksom blygsamma strängar, stråkar ungefär. Och bas. Jag tänkte bara fråga dig två frågor som så här avslutande. Det är bekräftat att det ska komma ett story DLC. Okej. Vad hoppas du och vad tror du det kommer täcka? Jag har ärligt talat ingen aning. För att jag känner att... Jag vet inte riktigt vad det skulle kunna vara. Jag känner inte att jag skulle inte vilja spela egentligen någon sidohistoria. Jag vet inte om jag skulle vilja ha DLC som utspelar sig efter spelet heller. Nej, alltså det skulle kunna vara... liksom tiden... Någonstans under de 20 åren som vi inte får se någonting om. För det finns ju en del att berätta där liksom, utan att det liksom skulle förstöra någonting av det andra. Sen skulle det kunna vara för att det fanns ju en sidostory i spelet med han Ish, du vet. Ja. Som jag tyckte var väldigt bra gjord. Mm. Man har hört teorier på internet liksom att, att han skulle kunna vara huvudrollen i DLC och att man får se hans berättelse. Mm. För det sköter man jävligt snyggt i spelet liksom. Man läser typ hans journaler så här i båten att jag är trött på att vara ensam. Och sen så märker man att han hittar en grupp människor som han anslöt sig till. Och så gick allt åt helvete där. Så det ska bli intressant att se vad de gör. Det är samma med Bioshock Infinite. Jag undrar vad de ska hitta på för DLC. För de har ju till och med ett season pass ut liksom. Verkligen. Jag känner mig inte direkt intresserad i ett story DLC faktiskt. Ja, men det är alltså, det kan bli hur bra, hur dåligt som helst också. Alltså, jag får se. Jag får se hur det blir. Andra frågan jag tänkte. Hade du velat se en uppföljare? Nej, jag behöver inte ha någon uppföljare. Tror du att jag hade förstört någonting ifall jag hade kommit en uppföljare? Är du anti en uppföljare? Alltså, gör de en uppföljare så visst. Men alltså, de är väldigt klara med att Joel och Ellie står i slut. Mm. Och gör de en uppföljare och inte har med Joel och Ellie att göra det, så visst gör det liksom. Men jag känner att det här är ett spel som funkar bra för sig själv. Och det kan lämnas att vara så också. Min lillebror Jeremy tog upp det. För han spelade också. Han sa ungefär som mig. Det här liksom, det var flera år sedan spel som har liksom fått en sån impact på mig. Och han sa att tänk om man är uppföljare och spelar två helt random människor. Eller ja, de kommer inte vara random då, men alltså liksom nya karaktärer. Och så så kommer du in i ett hus, du blir jagad av någonting, så kommer du in i ett hus. Och så står det en kille där inne som liksom, liksom ser dig och bara fort som fan reser efter en pistol. Och du hinner skjuta ihjäl honom först och så ser du att det är Joel. Ah, fy fan. Nej, vad hemskt. Och det, karaktären i tvåan hade inte tänkt på det, för han är det bara liksom vilken random gubbe som helst. Men du som spelare vet att fuck, det hade varit kul om inte gjort någon grej av det heller. Inga cutscenes, ingenting, det är bara en gubbe liksom. Man ser att det är Joel, han dör. Man bara, åh, det var nära ögat. Ja, lite sån här typ Final Destination grejen liksom. Jag vet inte, det hade varit upprörande om inte annat. Ja, men jag lovar att jag hade säkert missat det också. Jag hade bara dödat oss bara. Fick du också den känslan av att karaktären Bill, att han var homosexuell? Ja. Jag gillade den touchen. Det kändes ganska självklart. Det var inte det för mig första gången jag spelade. Det misstänkte jag på en gång sen. Eller ja, inte på en gång när jag träffade honom. Så här, men sen vad man fick se. Så. Det var en nice touch. Inte för att gå in på det för det är mycket, för nu dör vi upp på tiden. Ja, verkligen. Ja, men vi kan följa dig på Twitter på... Ja, vad fan heter jag? Oliver Thulin, tror jag. Ja, okej. Okay, ja. Oliver med, ja, som det stavas, och Thulin med THULIN. Så att, där får ni gärna följa. Ja, jag kan följa mig på Seppala13, SEPPALA13. Så, men bye bye.
Hej och välkomna till Spelsnack. Här snackar vi om spel. Vi borde ha så här special, Herpy Derpy special. Ja. Och så bara prata så här. Välkommen till Spelsnack, the Herpy Derpy edition. Spelsnack.